Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Vi har kört igång en riktig rensa smink med mig-serie på min kanal. Och från och med nu, en gång i veckan, så kommer jag visa er där jag plockar ut allt mitt smink och rensar ut det. Det kommer vara majoriteten av alla kategorier och de kommer löpande. Så jag hoppas ni är taggade på det, så länge ni visar ert engagemang och kommenterar och gillar, så lovar jag att fortsätta tills sminket är helt genomgått. Jag hoppas att ni är taggade på den här serien och ser fram emot det, för det är jag. Och boy, jag behövde verkligen rensa ut lite. Så jag hoppas att ni är taggade, för nu hoppar vi in. Någonting annat som jag älskar att testa är ju givetvis concealers. Och det här tycker jag är svårt. Här är jag också en liten hoarder, men jag ska försöka vara relativt hård idag. Så vi får se här. Den här tar vi bort i L'Oreal's True Match. Jag gillar den inte, just den här är aldrig testad. Alla concealers som jag inte gillar eller inte tar, det tar alltid min syster, because hon älskar alla typ. De här från Morphe, jag har två stycken i två olika färger. Den ena var lite för rosa och då köpte jag den lite mer gula. Gillar jättemycket, de får vara kvar. MAC Pro Longwear givetvis kvar. Jag gillade den här helt okej från Isadora, den får vara kvar. Fenty Beauty MAC Studio Fix är okej tycker jag. Rätt bra till cut creases dock. Bye Bye Under Eye tyckte jag okej. All Nighter är snart slut, så den ska jag göra slut på. Den här ifrån NYX kommer jag slänga, för den är så gammal, Dark Circle. Och den här ifrån Makeup Store, jag kanske ska ha kvar en. Nej, men jag slänger den. Den är så gammal alltså. Jag har sparat dessa två color correctors ifrån Maybelline. Den gröna är aldrig använd. Nej, den skänker jag. Oj, nu la jag den bort den. Men där borta är skänkhögen. Men den här behåller jag. Fan, jag behöver liksom inte oöppnade grejer. Just det, jag har den här som är grönt. Ja. Det här är Marc Jacobs. En grön. Så den här är jättebra på mina rånade på kinderna. Den behåller vi. Milanis tyckte jag inte om, men jag har bara testat den två eller tre gånger, så att jag tänker att jag behåller den och testar den en gång till. Och den lägger jag liksom nu överst sen, så att jag testar den och är den inte bra så slänger jag ut den direkt, så då finns den inte kvar sen liksom. Catrice Liquid Camouflage, det här är en av mina absoluta favoritconcealers, men den här är ganska mörk och därför har den legat i min låda länge. Den här är light beige och det är den mörkare då, den ljusare har jag tagit slut på. Och Catrice finns ju tyvärr inte i Sverige, jag brukar köpa den när vi är i Spanien. Men nu kommer jag brunt och sola mig lite sådär i sommar och vara lite ute i solen. Så jag ska försöka göra slut på den också nu när det finns en chans. Och är den inte slut innan sommaren är slut, så kommer jag att slänga bort den. Jag har två stycken av de här lightning touchen ifrån Body Shop. Jag lägger den ena i giveaway högen. Jag slänger den också där borta direkt, för att den är oöppnad och den här är öppnad, så den behåller jag. Jag gillar den jättemycket, det är absolut, det är en bra concealer. Speciellt de dagarna jag vill ha lite lättare smink, vilket faktiskt händer hörni. Så, vad har vi mer här då? Okej, concealer från NYX, men ja, den får vara kvar. Backup på Colourpops, my favorite. Svinbra. Jag har en color corrector här också ifrån Kix Beauty som jag tyckte mycket om. Den här är väldigt snäll under ögonen, den är bara lite lätt peach. It can stay. Det här är också en sån här grej då. Giorgio Armani har vi pratat om. Det är min nuvarande favorit. Fy fan vad bra den är. Och Kix Beauty är ju sjukt bra concealer. Men den är så mörk. Kan ni förstå att det här är den ljusaste färgen? Det är helt jävla absurt. Den är typ två nyanser mörkare än deras ljusaste foundation. Det är helt jävla absurt. Synd, för teckningen och allting är hur bra som helst. Men jag brukar blanda den lite. Jag kommer kunna använda den nu som sagt om jag får lite färg. Så den kan stanna for now. L'Oreal's Infallible vet ni att jag älskar. Maybellines snurlig snurr, också den mörkare varianten. Den får vi också fokusera nu på. Nu ska vi se, vad la jag den där nu då? Där har jag lagt en mörk och test. Alltså tre stycken mörkare som jag vill göra slut på så fort som möjligt. Och den här ska jag testa en sväng till. My favorite igen, Revolution, svinbra. Bare Skin Bare Minerals, den kan min syster få. Jag ska behålla en utav dessa. Nej, men jag behåller båda dessa, för det är till W7-videorna. Sen har jag den här kan jag också ge bort. Det är deras matte base concealer från Revolution. Superbra som contour och highlight, men inte som en täckande concealer tycker jag. Den ger vi bort. Det här är dock en bra concealer från Revolution också. Den är väldigt, väldigt lik en ögonskuggsbas som är lite kladdig. Tänk Pilois. Älskar till cut creases. Svinbra. Den är snart slut. Så den gör vi slut på.
Sen har jag en Beyond Perfecting från Clinique som jag inte testat tillräckligt, den får vara kvar. Sen har jag TK-grejen då som jag har till mina mineralfoundations. Det är den enda jag använder till dem, den sparar vi. Sen har jag NARS. Alltså den här gillar ju inte jag. Som ni ser har jag skrapat ur den här snarare för att jag använt den till concealer, köra krämskuggor och så. Den här var så jävla dyr. Det känns inte så fräscht att ge bort den här, inte ens till min syster eftersom jag har varit med fingrarna i den. Det är en sak med concealern, hur skitig kan man vara under ögonen liksom, när det är till syrran menar jag nu. Men den här har jag varit med fingrar och allting. Så att jag tror att jag sparar den här och sen slänger jag den eventuellt om jag tycker att jag aldrig använder den. Sedan har jag en concealer ifrån Anastasia som jag älskar men som tyvärr inte görs längre. Det här brukar vara min favorit till cut creases innan jag testade allt detta. Men jag, alltså jag vet att det ser ut som att jag inte har så mycket concealers, eller att jag har väldigt mycket concealers. Men det här är inte så många för att vara mig, för att jag går igenom väldigt mycket eftersom jag gör väldigt mycket cut creases. Jag gillar concealer, jag carver ut mina ögonbryn med dem, allting. Så att det här ser ut som att det är mycket kvar, men det är det inte. Jag slänger 2 och jag ger bort till min syster 3. Och det är som sagt bara min syster som får dem. Vill hon inte ha dem så slänger hon dem. Så, det tycker jag är bra. Och jag gav 2, eller vad var det, i skänkgrejen ju. Amazing. Nästa hårdare problem är primers. Som ni ser. Det här blir svårt också tror jag. Älskar primers. Älskar, älskar, älskar. Det här är ju lätt i alla fall. Ilha Mascas bas. Jag har den här stort. Den ligger dock på... Ja, till en video nyligen. Jag har ju alltid några böcker liksom färdiga med videogrejer och de ska ju givetvis inte ta bort ändå. Men den här använder jag när jag reser och då häller jag över från den stora i den här. Så den får vara kvar. Face Basin från Bobbi Brown givetvis var kvar. Nu ska vi se här. Born to Glow från NYX, kanonbra. Nu la jag lilla illa masken på golvet. Den nya från Indie Beauty med SPF, svinbra. Mina strobe creams var kvar, jag har en original och en silver light. Inikas pure primer, hyaluronic acid, jättebra. Nu ska vi se, den här också, Vita Liberata Beauty Blur, kanon. Oh, Holy Grail, photo finish primerizer från Smashbox, alltid i min kollektion. NYX Honey Do Me Up, helt okej. Den här är bra gammal från L'Oreal, den slänger vi. Den gör jag sa med, den slänger vi i papperskorgen liksom. Nej, den här är också bra gammal. Primark Vitamin Primer, den slänger vi också. NYX Angel Veil, jag tror inte den är bruten, nej. Den skänker jag. Jag gör en skänk och en släng här. Alltså jag använder den här återfuktanden en hel del. Och illuminating. Och själva, det här är en highlighter som jag gillar att ha under foundation. De får vara kvar, men jag gör mig av med den här Anti-redness primer. Ja, det gör jag. Den kanske, den kan jag ge bort till någon jag känner, för den är inte så speciellt gammal så. Nu ska vi se. Vad finns det mer då? Instaglow CC Cream ifrån The Body Shop. Den är nice. Den är rätt härlig, återfuktande, glowig, väldigt lotionig liksom. Nu tog jag väldigt mycket. Men den här är väldigt, väldigt härligt. Den får vara kvar. Använder också en hel del till jobbet givetvis. Eftersom jag nu då jobbar på Body Shop. Det förstår ni nog. Men den gillar jag mycket. Sedan har jag Color Correcting från H&M. Jag använder aldrig dessa. Glow Lotion från Pixie, svinbra. The Ordinary får vara kvar. Hydrate från Revolution får vara kvar. Hangover, svinbra. Becca, Luminous, vad heter den? Priming Lighting Filter, Backlight Priming Filter får vara kvar givetvis. Marc Jacobs Coconut, det är inte så jättemycket kvar den här, den ska jag försöka göra slut på. För den var så dyr. Den här är nice, det här är en Rescue Cream från Björk & Berries, I like it. Den här är nice också, Physicians Formula Spotlight Illuminating Primer. Star Primer från Revolution är okej. Infinity Glass från Linda Hallberg, amazing. Self Adjusting Complexion Primer Poop ifrån Urban Decay, den slänger vi. Color Correction and Cooling Max Factor. Den lägger jag i min ge till kompisar, den är bara använd någon gång. Men jag använder inte de här Color Correcting grejerna. Så den kompisar. Jag har ett Glow Expert Sticker från By Terry som borde ligga i highlighterlådan. Jag ska lägga den där, jag lägger den faktiskt där direkt. Okej, okay, inte direkt för att den låg väl långt bort. Är den här öppen ens? Nej, den här är obruten så den här lägger jag i min ge bort hög. Nu ska vi se, putta det på er nu.
Smashbox Photo Finish Radiance. Den är nice och rätt ny i min kollektion, för den har ju den nya förpackningen. Facefinity från Max Factor är en av mina favoritprimers för att hålla sminket på plats länge, så den är riktigt, riktigt nice. Sedan har jag ett serum från Physicians Formula i deras ros då, och den är jättehärlig. Jag förstår verkligen varför det är ett serum så, men den här ger ett lyster alltså, så jag vet inte, den är bara så himla bra. Luktar väldigt mycket ros, men jag föredrar den som en primer än som ett serum. Men det är i alla fall Brightens and Titans. Så den här tycker jag om, den här har jag använt en hel del på sistone med mina så här no makeup makeup days typ. Sedan har jag en hydrating primer från Sleek och en olja som jag brukar blanda i foundation. Den borde egentligen inte ligga i primer, men det är i alla fall Acai Fig och Marula. Den borde jag faktiskt ställa typ bland mina saker uppe på den här vita hyllan då jag har, för att, ja men typ som ett mixing medium liksom. Så jag slänger alltså två stycken primers i giveaway högen som börjar bli fett stor. Sedan har jag, den slänger jag, och de här tre, de ger jag bort i min kompisar hög. Ganska schysst ändå, 8 primers borta, jag använder verkligen alla andra, så det känns jättebra att bara ha dem kvar. Jaha, då har vi kommit till den tråkigaste delen, tycker jag. Någonting som jag aldrig diklattrar. Och det är helt enkelt läppstift. Alltså jag bara, det här är så jävla fuck my life. För att verkligen diklattra läppstift, så måste jag swatcha, jämföra, blablabla, och jag är inte about det livet. Så jag kommer göra fuskversionerna. Jag kommer plocka ut oanvända grejer till min giveaway. Jag kommer att slänga sånt som jag vet är jättegammalt. Men jag kommer inte swatcha alla på, jag kommer ta bort sånt som jag vet att jag inte kommer använda liksom. Men annars så kommer det här få vara, ja, det blir fegisversionen helt enkelt. Här ser jag ett oöppnat direkt, där lägger vi i giveaway hög. Jag vet att jag har några oöppnade från mina liquid lipstick från Body Shop. Som jag tänker att jag, vissa har jag dubbletter av för att jag har några i handväskorna. Och några har jag, de tre tar vi bort. Och några är sådana färger som jag aldrig kommer använda. Tahiti Buskus är så himla fin, men den har jag än i min handväska. Det är min favorit tror jag. De lägger vi där, nu ska vi se. Sen har jag några läppglans här som är oöppnade från Kix, eller den där var öppen. Jag tar två stycken utav dem till Das Giveaway. Vad har vi mer här då? Okej, för jag börjar först bara scouta lite vad som är nytt. Det här är Bluebird, den ska få vara kvar. Jo, ett så. Jag har några Kat Von D kvar här för att de, jag hittade dem efter att jag hade rensat ut. Jag kommer behålla den svarta, nej förresten, jag har en svart ifrån Kiko. Jag slänger alla tre Kat Von D. Jag gör en slänghög här uppe. De har bara smitit in i kollektionen, även att jag har rensat ut Kat Von D för länge sedan. Ska vi se här, jag har ett Bella Pierre Kiss Proof Lip Finish. What is this? Är det ett läppglans eller? Ah, den kan ju få vara kvar. Ett genomskinligt läppglans liksom, den där slänger vi. Har en papperskorg där på golvet. Nu ska vi se, vad finns det mer här då? By Terry, det är lite, det här från MAC är så fint. Det är MAC Lip Gloss Love Nectar. My god! Det här är jättegammalt, jag har flera lipgloss ifrån Nyx, så det slänger vi. Den här Instavätten ifrån Smashbox slänger vi också, den är också bra gammal alltså. Åh, lip oilsen ifrån Nyx är så nice. Jag kommer behålla alla mina Norm Cosmetics, alla mina Lia Hanna Lash, eller Lia Hanna Cosmetics. Ska vi se. Den här från Ofra är ju himla fin. De här då. De här har ju varit mina ride or die från Lancome, men de görs inte längre och de är gamla som skogen. Vad har vi mer här då? De här använder ju heller aldrig längre, Nyx Lingerie. De är också rätt gamla alltså. Samma sak med de här Nyx Lip Suede, gud, de är gamla som gatan. De här använder jag aldrig, jag vet inte ens om de här är använda.
De är väl kanske det vid något tillfälle kanske. Läppprodukter är så himla pukigt tycker jag. De slänger jag. Vad har vi mer då som jag kan ransaka? Alltså jag använder ju aldrig det här, de här liquefierade. Den här från Lime Cream är ju lite check faktiskt. Den kanske man vill ha till någon look någon gång. Det är en sån här typ metallic. Den kan få vara kvar. Men den här, åh jävlar vad gott den luktade. Holy moly. Den här slänger jag bort. Nu ska vi se, vad har vi mer då? Här använder jag ju inte någonsin från Maybelline. Jag har ju andra som jag hellre använder om jag vill använda den här typen av färg. Den slänger vi också. Den här andra är från Kiko som inte är den svarta slänger jag. Jag har en läpppalett härifrån från The Body Shop som jag aldrig använder längre. Den är också rätt många år nu. De här ska jag såklart ha kvar, det är mina Fenty Beauty. Sen är det då den här högen. De här har liksom legat. Här är en jävla Kat Von D som har smugit sig in igen. Jävla as, den slänger vi givetvis. Don't need that. De där är fina, kan vi stoppa här någonstans. Mina Marc Jacobs, de är ju goals. Det här är ju vanliga läppstift, de hör egentligen inte hemma vid liquid lipsticksen. Men, nu blir det ju lite plats i de här liksom. Så, då får de vara med. För att jag har ju mina läppstiftston. Åh, den här kanske jag stoppar i det. Jag tror att jag ska ha 5 såna här. Det gör jag nog förresten. Och de kommer jag inte rensa, för de rensade jag faktiskt ur när jag flyttade. Så de gjorde jag tyvärr off cam. Men de här 5 från Marc Jacobs kommer jag spara, de ställer jag här på sniskan. De här 5 från H&M är också rätt checka faktiskt. Men kommer jag använda, nej, fan. Men behöver fler nude lipstick liksom. Peach Gloss, de här från Ciate är ju himla nice. De här från Clinique är också rätt gött. Jag får vara kvar. Den här från Ciate igen. Superfint, vad la jag den andra då? De här använder jag ju heller aldrig längre. Släng. Jag köper typ aldrig läppprodukter längre. Utan det här är sånt som kommer i kalendrar, i såna grejer liksom. Vad fan är det här för skit då? Nej. Blä. Blä. Vem fan orkar? Jag har varit så jävla hård med sånt där. Jag använder ju inte ens hälften av mina läppprodukter. De här lipstensen ifrån Kixi dock riktigt nice. Om de ens görs längre är frågan. Jag ska spara dem om de görs längre. Men jag stoppar dem där så länge. De här, åh, den här. Yes! Beautiful, det är en sån här Lancome matte shaker grej typ. Yes! We are keeping it. Nu ska vi se, vad är här borta då? Nej. Röda läppstift. Då använder jag alltid bullet läppstift alltså. Den här vad heter det? Girard Cosmetics är värdelös. Den är så streaky på. Den är väldigt fin färg, men den är så streaky på. Slänger vi. Den här kommer jag heller typ aldrig använda. Jag har en ifrån Milani som jag gillar bättre om jag vill ha ett metallic rött. Nej. Pup. Och den luktar också illa. Den var nog gammal. Vad är det här då? Viva La Diva. Där är en crayon, den kan jag hamna där i. W7. Var den här bra? Nej, fan. Då använder jag hellre en sån nyans än den. Släng. Gud, det här var inget svårt hörni. De här slänger vi. Alla de här små Nyx är typ oöppnade. För de kommer från kalendern i den här var ny. Då slänger vi den i giveaway-hörnen. Nej, alla de här är ju typ från, den hade jag en, den ska stoppa mitt läppstiftston. De här kommer då från kalendern då, alltså Nyx-kalendern förra året. Och de ska jag ha kvar. De här långa alltså, jag tror att de här är rätt gamla alltså. Åh, fan. Jag måste borde, nej, de luktar i och för sig fortfarande bra. Den där kommer jag aldrig använda igen. Den här däremot har jag använt satan mycket. Den, oh yeah, den får vara kvar. De andra hivar vi. De här små i alla fall, de sparar jag. De här älskar jag att ge till mina. Och mina kompisar kommer hit och vi gör oss i ordning. De vill ha en läppfärg som de inte har. Då brukar jag be dem att välja bland de här. Och sen får de behålla dem liksom. Och jag hade dem i en liten necessär, för de är så svåra, de tar så mycket plats annars. Så de kommer få åka tillbaka till
necessären. De här är som sagt, oj där hade vi en till sån, den slänger jag också. De här är som sagt oanvända. Och det är kul om man vill ha någon sån här grå, svart, superlila liksom. Åh gud vad fin den här var, jag måste bara swatcha den här. Åh jävlar, den behåller vi här uppe. Nej men du vet, om man vill ha typ som den här liksom, supergröna, mörkgröna liksom till någon look, så har jag ändå det. Snyggt, den där behåller vi då. Hur ser de här ut nu då? Just det, jag har den här med. De här från H&M använder jag ju aldrig längre. Ska inte blanda ihop de här. De här ska vara kvar, det svarta från Kiko ska vara kvar. Det där är giveaway-högen. De slänger vi, den här använder jag heller aldrig längre. Åh, de här från Nude Sticks är så bra! Wow, vad bra de är. Åh, älskar dessa. Åh, den här var ju fräsch. Åh, far åt helvete, den slänger vi. Och den här var ju, vi måste vässa den, men den får vara kvar. Vad har vi mer här idag? Jag slänger de här H&M-pennorna. Den här är ju rätt fin. Vad har vi mer då? Lord & Barry, är den använd? Ja. Fin färg, den får väl vara kvar då. Här är en oöppnad lip cream från Kix, den kan få vara i min giveaway. Lippisticksen kan få vara kvar. Det här, ja det var den. Åh, den här är så fin. Den här är fucking fin. Den här är så fin till i höst sen. It stays. Jävlar vad många den ser ut. Så de här alltså åker till giveaway. För de är helt orörda, inplastade, allt sånt där. Så de ska jag direkt hiva här nu. De här ska jag sätta i mitt läppstiftston. Så de ställer jag här så att jag inte slänger dem. Allt det här slänger vi. Det är några här i som jag vet inte är så gamla. Bara några stycken här. Och de lägger jag i en liten påse till min syster. Vill hon ha dem så får hon dem, annars så får hon slänga dem. Några kanske av de här små med vet jag att det inte är något fel på. Och då kanske jag lägger dem till min systerdotter så hon har något att leka med. Så att hon inte leker med mitt vanliga smink. Men bra jobbat tycker jag. Det här är fett många utrensade. Jag behövde det. Jag skulle kunna göra en mycket mer noggrann utrensning. Men jag kände att det är ungefär den här nivån jag pallar lägger det på. Så ganska fint. Fan, den här är ju fin alltså. Men det är inte den här skogsgammal eller. Och jävla vad torr den är. Den får gå också. Smashbox liquid lipstick i Big Spender. Satan fin. Den får gå. Den här använder jag ju inte heller. Models own. Formulan var ju poop. Men vilken färg. Nej, den får gå. Screw that. Nu känns det bra. Fick jag bort några till. Wee! Tack så mycket för att du tittade på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera innan du går. Och jag har också gjort en spellista med alla mina rensa smink med mig. Det är flera år gamla och även de nya rullande som går nu. Jag hoppas du är taggad på det. Glöm inte bort att kolla på min sminkkollektion också som ligger uppe på kanalen. Och mycket annan härlig content. Ha en jättebra dag så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!